Hjärtligt välkomna till det här teatersamtalet. Ikväll ska vi prata om Älskling är jag hemma, som är en pjäs från 2018 som är skriven av den brittiska dramatikern Laura Wade och som vi spelar just nu på Klara-scenen i regi av Maria Blom. I ensemblen så är det Janna Granström, Philip Huge, Andreas Kundler, Johanna Lascano och Kajsa Reingart. Och vi spelar ju föreställningen ikväll klockan 19, så för er som vill så kan ni gå ner till biljettkassan och köpa biljetter efter det här samtalet, så hinner ni det. Det ska Helena göra till exempel. Hon har visserligen redan sin biljett. Men jag ska se pjäsen. Ja, precis. Och gästerna här ikväll, ni sitter ju här och är så väldigt välkomna. Det är Bianca Meijer. Du är bland annat känd för podden Unge Meijers lidanden som du jobbar med just nu, eller hur? Mm. Och Helena von Zweigbergk, du är författare. Välkommen. Tack. Och Elis Monteverde Byrå, du är poet och författare. Yes. Jag är jätteglad att ni är här. Det ska bli jättekul att prata med just er om den här pjäsen. För det är ju så att ni har ju, Elis, du har sett ett genrep och du, Bianca, har läst pjäsen, och det har du också gjort, Helena. Så att nu ska vi liksom fantisera lite om vad den här pjäsen handlar om, eller försöka liksom tänka omkring det. Men det är på de premisserna helt enkelt, att det är ingen recension av föreställningen. Jag skulle vilja börja med att fråga om det är någon av er som vill berätta för publiken, för det finns ju publik här och som kanske tittar på nätet som inte alls känner till pjäsen. Vad tycker ni att den handlar om? Är det någon som vill? Den slänger jag över på er, för att jag har ingen förmåga av att varken sammanfatta eller hålla en röd tråd. Men jag tycker den handlar väl om en längtan efter en tid, eller och efter mer tydliga ideal, kan man säga. Ja, det är ju som ett, alltså själva idén för pjäsen är väl ett socialt experiment egentligen, fast ett ganska individuellt sådant. Att i andra dramer eller filmer så känns det vanligare att det här experimentet kommer från en auktoritet eller från en annan instans. Men här är det ju faktiskt huvudpersonen i pjäsen, Judy, som väljer att leva som en hemmafru på ett ganska militant sätt. Också som tar sin förbläss för 50-talet på ett liksom dogmatiskt allvar som får vissa konsekvenser. Liksom. Mm. Ja. Men det var intressant att se. Så du att den kom 2018 förresten? Ja. För då hade jag, förlåt om jag låter självupptagen nu, men då hade jag en podd som hette Della Q som blev anklagad för att föra fram något slags ideal som handlade om något som de kallade för huskvinna. Och det var, jag bara tänkte på att det var vid samma år att det fanns någon sån, ja, några sådana vindar. Då. Men att det handlar lite om... Tänker du själv så här, vad kan det varit just under den tiden som gjorde att... Bra fråga, jag är inte tillräckligt intellektuell för att kunna svara på det. Men uppenbarligen var det någonting. Ja. Eller egentligen så ska man väl ha tre källor, va? Nu har jag ju bara Della Q och den här pjäsen. Jag tänkte så mycket på, för jag är ju född 59. Och när jag var ung, i eran ålder ungefär, då var det ju så där, det var ju så totalt fel att liksom baka och hålla på och städa. Allt det där var ju bara totalt ute. Jag tyckte så när sen det kom en generation som plötsligt var så här, åh, jag har gjort cupcakes och piffat i håret. Det var ju så här helt, va? Det var så konstigt. Ja, jag förstår det. Ja. Egentligen är det kanske inte så konstigt, men tider kommer och går, och tid är alltid på något sätt en reaktion på en tid som har passerat. Så att, men det var en sorts annan anda som var så totalt annorlunda än den där jag var. Men för att förtydliga vad pjäsen går ut på, så är det en...
Den utspelar sig idag, men det är en tjej eller en kvinna som heter Judy och hon är gift med en man och hon vill att de ska leva precis som på 50-talet. Så hon har köpt ett kylskåp som är från 50-talet, allting hemma är från 50-talet. Hon vill att de ska ha såna kläder, de får inte gå in i gallerior och de har en massa regler omkring hur, liksom, eller ramar för sitt liv och som är hennes dröm. Och hon lever det här livet då tillsammans med honom och det går ganska bra, men till slut så uppdagas det att det blir liksom ekonomiskt svårt att inte jobba, att hon inte jobbar, att det blir svårt för dem att leva på bara en lön och så där. Och sen har hon en mamma som är typ en gammal hippiemamma som ifrågasätter hennes livsval och så. Det handlar egentligen om att kunna leva sin dröm, men också om gränserna för när den drömmen gör en ensam eller när den liksom skapar en gemenskap med de andra människorna som finns omkring Judy i alla fall. Som en liten övergripande plott för er som är nyfikna på pjäsen, så är det ungefär så. Och jag undrar, finns det någon av karaktärerna som ni kan identifiera er med i den här pjäsen? Ja, men ja. Hon, Judy då. För att, alltså baserat på det att jag var hemma med mitt barn i 3,5 år. Ja. Och att det inte sågs på med blida ögon direkt. Utan det ansågs vara ja, men direkt skadligt för honom och så. Alltså, inte bara var det ofeministiskt, utan en fara för min son. På vilket sätt då? Tänk? Nej, för att de flesta trodde att... alltså, hade en fullkomlig övertygelse om att man måste bli en social varelse och börja på dagis när man är 1. Mm. Och det var inte jag lika övertygad om. För att det hängde inte ihop med min moders instinkt eller liksom den... barnpsykologi jag läst om, så här, när man blir en gruppindivid och sådär. Så det var tufft för dig att gå emot att du upplevde att det fanns normer som var, nu ska ditt barn gå på dagis när det är 1 år, att det var liksom normer omkring dig som ifrågasatte ditt... Vem var det som ifrågasatte då? Främst? Samtliga av mina Östermalms väninnor. Okej, som var i samma ålder alltså? Ja. Ja. Nej, de tyckte att det var fruktansvärt och skamligt och så. Ja. Intressant. För mig var det extremt svårt att identifiera mig, eller relatera till, var det som var frågan? Ja, liksom att identifiera sig med, vem kände ja, men det är ju ett det är lite olika karaktärer i den här farsen, eller den här... tragiska komedin liksom, och jag kunde inte identifiera mig med någon. Vi har ju liksom kvinnan som älskar 50-talet. Jag hatar 50-talet, men vi har också hennes mamma som är liksom katalysatorn till det här upproret. Mamman vurmar för 68-rörelsen och är någon sorts övervintrad hippie. Och jag hatar hippies också, så jag kunde inte relatera till mamman heller. Och sen så har vi chefen då, till maken som är någon sorts streber. Liksom, jag hatar att arbeta också, men inte utifrån någon sån... mer på ett Roland Paulsson arbetskritiskt vis kanske. Alltså, det var väldigt många olika karaktärer i den här... i den här pjäsen, och jag kunde inte relatera till någon. Kanske då, hon har en väninna som är en sorts slarver och som verkar gilla 50-talet lite mer avslappnat. Där kunde jag känna igen mig kanske. Jag ångrar mig nu, jag tar också hon. Ja, jag skulle också säga det. Det är väl den som... Det jag kan möjligen sympatisera med, det är just den här längtan efter ordning och reda på något sätt. Att det är så här, mer bara i en typ av uppgivenhet från min sida, att det vore så skönt att ha ordning och reda på saker och ting. Verkligen. Är det någonting som 50-talet symboliserar, så är det ju just det.
Och det känns ju som att det är egentligen mest det som de har längtat efter, förutom att 50-talet alltid anses ha en massa snygga grejer och snygga kläder och så. Mm. Men det är ju också någon slags kontroll. Alltså jag menar, ordning och reda är ju bra, men liksom det kan ju gå överstyr också. Här är ju nästan som att det blir ett kontroll... behov på ett sätt, att hon bestämmer vad hennes man ska på sig. Ja, exakt. Men grejen är att så fort man släpper på kontrollen så blir det inte ordning och reda. Nej, och då blir det inte bra. Nej, men det finns ju någonting i den liksom nitiska ambitionen som jag kan förstå. Mm. Även om jag aldrig lyckas liksom leva så. Nej. Men tycker ni att pjäsen berör er på något sätt? Vilka frågor tycker ni liksom är huvudfrågan i pjäsen, eller den liksom viktigaste saken som den tar upp? Finns det något som liksom berör er känslomässigt i pjäsen? Ja, men lite grann, för att jag hade någon sån tjejkompis som skrek på mig och sa att så här, man kan inte bara leva exakt som man vill. Mm. Och så var hon väldigt upprörd. Och sen dess har vi inte pratat. Tråkigt. Men då sa jag att det kan man ju visst. Alltså man får ju bara betala priset för det. Mm. Så ja, det kunde jag relatera till. Ja. Ja, för jag tänker också att kan inte ni känna er avundsjuka på Judy? Att hon har den här liksom visionen av precis hur hon ska leva sitt liv, att det liksom är en dröm som hon i stor utsträckning också lyckas realisera. Nej, för det tycker jag att jag har. Ja. Jag blir bara så himla motarbetad. Jag kämpar på. Just det. Ja, jag blir lite avundsjuk. Alltså, det är ju någonting i den radikala gesten som är ändå beundransvärt. Liksom. Mm. Sen om jag skulle inte välja samma gest, men det är ju, jag kan tycka det är imponerande med människor som ger fingret till liksom samhället eller den rådande normen just nu, och liksom må det vara att man vill vara en hemmafru eller att man vill bli liksom unabombar. Alltså, skojar lite. Men det finns något lockande i det där, men jag personligen är alldeles för feg för att ens tänka i de banorna, att liksom göra något så radikalt. Som att... Det är ganska radikalt att vara poet i och för sig. Jo, det hade väl... Ja, och jag hade gärna varit en hemmafru om det gick och... Nej, det jag ljuger. Ja, nej. Ja. Det är en märklig tid på något sätt när det som anses konservativt plötsligt är radikalt. Ja, det måste vara jättemärkligt om man har varit med en tid. Ja, precis. Ja. Så är det ju nu. Det är precis som du säger. Det var ju oerhört radikalt att säga att jag vill vara hemma. Mm. Det som tidigare ansågs vara det mest konservativt. Man kunde liksom hitta på. Mm. Så... Det är lite som du skriver i programtexten också, det här med liksom att man kan känna sig lite liksom tvärtom när man vågar följa de här normerna som fanns för länge sedan, eller som betraktas som konservativa på ett sätt. Att man... Ja, precis. Att jag kunde känna sådär att jag i vissa tillstånd i mitt liv, speciellt på sommaren när man är på landet, att när barnen var barn och jag var gift, att det var liksom sorts, nu är jag kvinna och du är man. Mm. Och jag gör du bilen och liksom, allt det där, och så står jag här och så vi liksom gled in. Men var det underbart eller? Jag har aldrig levt ett sånt familjeliv, så att jag vet inte. Jag tyckte nog att det var ganska skönt. Ja, det låter men det var ju, lite romantiskt. Som en lek. Ja. Ja, en romantisk lek på ett sätt. Men att jag var, den var tidsbestämd. Liksom. Den var tidsbestämd. Annars hade det ju liksom, det hade inte funkat att rent praktiskt åka hem och fortsätta på det här sättet. Det var inte det liksom man ville. Men i en typ av ledighet så blev det. Och det tror jag är också för att jag i alla fall, det finns ju så mycket av ens beteende som sitter där utan att man riktigt vet hur det har hamnat i ens kropp eller sinne. Och då tänkte jag mycket så här, men jag har nog, det är någon sorts programmering här som jag liksom plötsligt bara släpper efter för. Och jag tycker det låter sunt och bra. Ja, fast jag blev liksom så här, ja men samtidigt, det, ja, nej jag vet inte, jag blev lite så här,
det är inte lika kul att stå där liksom, och laga mat när man samtidigt har jobbat en hel dag. Nej, men om eller? Det är som ett slags live, alltså under semestern. Ja, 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 ja precis. Nej, men det var det. Det kan jag hålla med om. Det var ju liksom, men det var nästan, och det är det jag menar, det var nästan så här lite skamligt och bara busigt. Ja, ja. Nu gör vi det här, så här. Det låter sexigt, tycker jag. Men i pjäsen Älskling är hemma så är det liksom, den är, beskrivs ju ofta som en komedi och du uppfattar den som en fars, Elis, sa du. Men ja. Jag tänkte liksom att den var så himla sorglig att hon hade den här drömmen att hon var så ensam i den. Vad tänker ni om det, Helena och Bianca? Det är ju samtidigt är ju det den typiska liksom hemmafru liksom att hemmafru som plågar sin familj genom att alla måste ju uppföra sig på ett speciellt sätt. Om man liksom upplever att man styr och chefar över ett hem, då är ju alla andra liksom en typ av medaktörer i den föreställningen. Och man upplever att man gör en massa som också ska tas emot. Mm. Och då har man bilder av hur det ska tas emot. Mm. Och det där kan ju bli problematiskt. Jo, det är sant. Men det är liksom, i början var hon ju ändå otroligt lycklig. Alltså jag tänkte så här, gud, det där, vad är det där för drömförhållande? Ja. När de är enbart positivt inställda till varandra. Och bara överöser varandra med komplimanger. Och jag kan inte skava någonstans här. Nej. Nej, det är väl hennes dröm helt enkelt. Som hon, så länge som båda är med på den så tycker hon väl att det är härligt. Men sen är det någonting sorgligt med att hon blir mer och mer ensam i liksom, i möjligheten att leva den drömmen. Eller liksom. Det är väldigt sorgligt tycker jag. Ja, visst. Ja. Men ja. Men hon säger ju också så här att det här är liksom hennes innersta identitet, att hon vet inte vem hon är utan 50-talet och att det jobb hon allra helst vill ha är ju att jobba hemma. Men vad tror ni att det har för betydelse när hon är ensam? Tror ni att det har samma värde när inte någon ser på? Ja, men det tror jag ändå. Ja. Jag tänker att just den typen av arbete är något självuppfyllande. Att det är så tillfredsställande att nu håller inte jag på så. Men jag kan tänka mig, alltså min gamla kollega Anna Björklund verkade väldigt tillfredsställd när hon hade liksom, tvättat och manglat och bakat. Och så, jag tror på hennes ord om att det är någonting som är härligt att göra. Ja, och just i det här fallet så har... I skillnad från typ stand-up som blir jättekonstigt. Ja, just det. Om man gör... men precis, och just i det här fallet så har ju hon faktiskt... De har ju inga barn, det här paret. Nej. Jag tänker att alltså, den här kvinnan Judy då, som är hon som är drivande i det här livet, eller vad vi ska kalla det, som ändå är på blodet allvar. Hon, när hon är själv, hon kan ju... Hon har ju tid för att ta en drink och sitta och njuta av liksom, livet tills pengarna tar slut. Alltså det handlar ju om pengar. Hade hon varit lite smartare och gift med en rikare kille så hade hon kunnat fortsätta det här livet. Ja. Inte för att spoila pjäs, men då hade hon kunnat fortsätta det tills hon dör och varit lycklig i det, i den här fiktionen. Liksom. Ja, det är det enda problemet. Han inte träffar en annan ännu yngre. Precis, men hon verkar också vara okej med att det hon inte vet, det mår hon inte dåligt av. Liksom. Men liksom för att liksom överdriva lite så tror jag att hon är som lyckligast när hon är just själv i den här fantasin under dagtimmarna då man liksom kan gå runt och städa och baka samtidigt som man smuttar på en gin och tonic. Alltså det tror jag är utopin. Problemet den här huvudkaraktären har är ju att hon verkar vara ganska dålig socialt. Liksom. Hon har ju inga kompisar. Hon har två vänner och det är ett par som också gillar 50-talet men de vill ändå inte åka med på nästa 50-talsmässa och då faller liksom den här huvudkaraktären i bitar. Ja. Jag tänker, hade hon varit lite mer begåvad socialt så kanske hon kanske kunde ringt en annan kompis och åkt på den där mässan. Jag vet inte, så jag tror att hon verkar vara väldigt lycklig själv, vilket jag tycker är uppfriskande. Det är när hon möts av liksom de andra blickarna som hon spricker lite. För hon blir ju liksom generad när hon har den här hatten och hon har gjort sig fin när de bjuder hem den här chefen till hennes man som heter Alex och som är en modern
arbetande kvinna. Och då har hon ju klätt upp sig, satt på sig en hatt och hon anstränger sig väldigt mycket med snittar och grejer. Och liksom. Men så plötsligt så blir hon osäker och tänker om hon ska ta av sig hatten. Och det blir så dubbelt tycker jag, för på ett sätt tänker man ju att hon spelar upp det här för att få någon slags bekräftelse. Och samtidigt så verkar hon väldigt obekväm i liksom blicken på sitt eget... Ja, men det är ju någon sorts moment 22, förlåt. Men alltså, det är ju liksom hela 50-talsvurmen hon håller på med är ju på något sätt beroende av, om man nu ska göra det här idag som hon försöker göra, det är beroende av internet och sociala medier på något sätt för att dels möta liksinnade i den här subkulturen, men också för att kunna visa upp det som en Elsa Billgren gör på Instagram med sina klänningar. Eller som, alltså jag tror att hon är olycklig för att hon inte kombinerar det här med att vara mer på mobilen. Liksom. Alltså det är det som är problemet. Lite så. Ja, men det är också en slags ideologi, eller vad man ska kalla det, som baseras väl på att vara till lags. Och då blir det ju problematiskt. Ja, det har du rätt. Alltså, hade hon valt liksom något mer... 70-tal, så hade de bara kunnat vara lite mer punk och skita i vad alla tycker. Men det ingår ju i 50-talsidealet. Ja, och då är man ju på ett sätt väldigt beroende av bekräftelse. Det är väl alla, men extra mycket kanske. Ja, det är en ironisk knut. Liksom. Ja, exakt. Alltså, hon är ju självständig i sitt val, men det är ju rent konkret så är den osjälvständig. Ja, det är ju, men det är precis, men det är ju lite så här friheten i att vara bunden. Mm. Ja, absolut. Och att inte ens ha egna pengar, utan det är liksom de måste man be om, och då måste man blir ju omhändertagen. Mm. Men hur tror ni att hon skulle vilja att de andra karaktärerna skulle se på henne då? Tror ni? Nej, men jag tror säkert som jag tänkte lite att så här, men varför tycker ingen att jag är en supermamma här nu? Jag offrar ju mig. Jag tycker inte det. Jag tycker det är skittråkigt att vara med en bebis. Det hade ju varit jätteskönt att släppa över den på dagis och så. Och att hon, nu påstår hon att hon älskar allt det här. Men jag tror ändå att det är en som... Det kan man väl inte tycka är så kul, eller? Alltså, det är väl mer som en religiös grej. Alltså en dygd, att det känns bra att vara en människa som gör gott och rätt. Eller sådär. Så att hon vill väl bli sedd som det. Och det känns väl oerhört kränkande då, när man offrar någonting som jag ändå tror att hon gör. Att hon inte får erkännande, utan bara blir... med skuldbelagd och så. Ja, vad tror ni? Nej, men jag tänker så här, hon lajvar ju perfektion på något sätt. Och perfektion är ju väldigt synonymt med 50-talet. Och det tänker jag på om man jämför med idag, hela den här Elsa Billgren-generationen, eller vad man ska säga. Där är ju det perfekta, det operfekta. Just det. Att det är så här, åh, titta vilken tokig lussekatt barnen har gjort. Eller sitta här sitter hemskt vi med alla barn från olika kullar och alla är glada. Och ingen är klädd ordentligt. Det är liksom så här med hjärta. Det, är liksom, det finns en annan typ av bild. Ja. Och det där 50-tals perfekta, det känns ju helt plastigt. Eller det är väl ingen riktigt som vill kanske. Nej. Jag vet inte. Men ni tror alltså att hon skulle vilja ha liksom uppskattning för att hon är så där duktig, och liksom att hon skulle vilja att de andra personerna kanske beundrade henne för att hon tar hand om det lilla livet, så att säga? Eller? Ja, det tror jag. Ja. Att det är som en slags religion för henne. Och att det känns förfärligt för henne. Men kan det innebära en frigörelse liksom att stänga in sig så där hemma, alltså, eller är det liksom en livslögn? Alltså, finns det liksom en motsättning mellan att liksom förverkliga sig själv och att stanna hemma? Hur menar du? Alltså... Jag menar, Judy, man känner ju som att hon vill förverkliga sig själv, och att det här är hennes sätt att förverkliga sig själv. Samtidigt så är hon ju instängd. Alltså hon har ju liksom avskärmat yttervärlden. Hon går inte till jobbet. Hon liksom, hennes liv utspelar sig inom fyra väggar i liksom hennes hem.
Just det. Ja, men lite som Elis sa, att hon borde skaffa ett Instagram-konto och bli Elsa Billgren bara. Ja, det var faktiskt en jättebra idé för att... Ja, men kanske. Men ja, alltså, så här, jag vill också så här, poängtera att jag tycker inte att det finns en negativ laddning till begreppet livslögn, till exempel. Alltså, så här, det är väl toppen om det är en livslögn. Alltså, så här, jag tror att livslögner kan verkligen funka. Tror du? Ja, absolut. Men jag tror bara att hon... att liksom hennes omgivning gör att den här livslögnen, just den här specifika livslögnen som hon har fallit för, den funkar inte riktigt, för att inte en... hennes kille då, jag vet inte ens om de är gifta, jag tror inte det, men det känns ju också helt blasfemiskt att de inte är det när de lever på det här viset. Men Johnny liksom, alltså inte ens, han verkar ju tro på det här projektet som han har gått med på, trots att det är han som på ett ytligt plan får liksom skörda många frukter av könsrollerna. Liksom. Han får sin frukost serverad. Han får säkert vakna, alltså de skämtar om det, så det är inte jag som har en snuskig fantasi, men han får liksom en avsugning när han vaknar. Alltså, det är mellan raderna i replikerna. Lite som också Anna Anka pratade om i Svenska Hollywoodfruar. Nej, men alltså, så här, trots att han får skörda de frukterna så är han ju djupt olycklig redan från start nästan i den här pjäsen, medan hon... Är han det från start? Varför då? Alltså, hur tänker du? Alltså, ja, men det är ju något med att han möter ju världen utanför, och då är det svårt att inte låta liksom lusten att följa med kollegorna till gallerian och äta en pizza. Äter den där jävla pizza. In, men liksom. Han har det ju ganska nice hemma då. Ja. Men jag vet inte var jag började någonstans nu, men det var något med livslögnen. Men varför säger du livslögn? Det kunde lika gärna vara livsdröm. Ja, men livsdröm, precis. Alltså, exakt. Men vad är det lögnaktiga? Nej, men exakt. Jag vet inte. Jag vill mer uppvärdera det lögnaktiga. Alltså, så här, jag har inga problem med lögner så länge de funkar, men det här är det någonstans... att hon bara liksom har lite otur med sin omgivning. Och speciellt så finns det ju det här... Det känns som att hon gör det hon gör på grund av... Alltså i pjäsen, det här psykologiska såret av att hon växte upp i ett kollektiv med sin mamma som hade lämnat hennes pappa. Och som hon idealiserade då sin pappa väldigt mycket, och så fick hon växa upp i det torftiga Waldorf-Lindsgryte-kollektivet och att det hon gör i vuxen ålder på något sätt är en revolt mot det liksom. Och det hade nog funkat om hon hade liksom valt sitt umgänge lite bättre eller haft lite mer tur bara. Alltså jag unnar henne lite mer tur med den här livsstilen. Men flyr hon liksom till någonting eller från någonting, Judy? Det blir lite att de, kanske både och, men det blir lite, alltså, när hon kommer från en sån motsatt miljö så får man lite känslan av att hon flyr ifrån något. Mm. Eller det känns inte som att man är lika fri. Nej. när man gör revolt sådär, och väljer det absolut, alltså, den absoluta motpolen. Det är som när man har varit ihop med någon, så ska man alltid sen att man så är ihop med en professor i juridik och sen blir man ihop med en kriminell. Ja, just det. Att, som man ju gör. Ja. Och sen förhoppningsvis pojkvän 3. I något slags mellanting. Ja. Man får ju inte riktigt grepp i... Hon har ju ändå haft ett jobb, och hon säger väl också att hon har tjänat mer pengar än vad han gör och sådär. Men han var ju också riktigt... noga med att han var bättre på att baka än henne. Ja, jag var det. Ja, hon har liksom tagit småsint, över. Sagt. Ja, precis. Ja. Men man undrar liksom ändå varför hon... Ja, nej, men absolut, det här kollektivet har ju spelat in, det förstår man. Men man undrar också om det är någonting annat man kan tänkas fly ifrån när man inte vill liksom vara i... På något sätt tycker jag det känns att hon flyr från hela världen utanför. Det är väl det som också är lättnaden och att slippa världen. Ja. Jag håller verkligen med. Så fort jag får kraftig ångest och är i en relation så säger jag sådär, skulle vi kunna göra en deal nu att jag blir hemmafru, för att jag vill liksom aldrig mer
gå utanför dörren. Det känns otroligt obehagligt. Ja. Och jag vill att du ska ta hand om allt nu och att jag ska liksom landa i en famn av bomull bara. Mm. Vad är det som är obehagligt utanför dörren då? Men där finns det ju tusentals ormar. Och krav, andra krav kanske. Ja, precis. Men jag tänker lite också på deras relation. Nu är det så svårt, det här är ju liksom en komedi i sin form, så att det är liksom, jag vet inte hur mycket man kan liksom analysera den på ett sorts seriöst plan, hur de tänker och känner, men det är ju, jag tänker så här, vad vill de ha ut av varandra? För det är ju det som händer om den ena, det vet man ju från de här perioderna när man varit hemma med barn och haft en partner som har arbetat, och så plötsligt lever man i olika världar, och det är ganska svårt. Någon kommer hem och är så här mätt på en typ av intryck, och den andra varit hemma och är liksom helt slutkört på en annan typ av intryck. Och liksom det man berättar för varann känns ju så här... Det är svårt då liksom. Men jag tänker att eftersom de inte har barn och så, så kan det funka ganska bra. Det kan och jag i alla fall också, i början och så där, jag funkar mycket bättre i alla fall. Hon har ju ganska... Det är en sak att vara hemmafru med ett barn och en annan att vara hemmafru liksom utan barn. Och sen har hon den här mannen som uppskattar henne så mycket. Då blir det lite mer som... det finns en sån fransk relationsterapeut som heter Esther Perel som pratar mycket om så här, hur man ska behålla en långvarig attraktion, och att det handlar mycket om att behålla en viss distans, för annars så kan inte attraktionen fortgå. Och det blir ju, de blir ju två polariteter då. Alltså hon blir ju så hyperfeminin och han så hypermaskulin. Att det blir som ett sånt... Men blir som, det som liksom, att, så här, någon, jag tänker... Alltså, han klär på sig kläder typ. Och, från hans sånt perspektiv så blir ju hon väldigt mycket samma. Så hon går ju där hemma. Och vad gör hon mer? Alltså, på vilket sätt ska hon upprätthålla en typ av spänning inför honom? Alltså, tänker inte du så här, att det höga första... tankar du har om män. Det kanske jag har det. Så. Jag vet inte. Eller ja. Nej, men jag tänker så här, men när han kommer hem och så är det så här, jag var bakat idag. Ja. Vad har du strukit? Har du tvättat? Ja, bra. Ja. Det var ju fint. Ja. Vad har du gjort mer? Alltså, samtalen måste ju... Men kanske, jag kanske på andra sidan tänker... Ja, hon kanske har läst någonting eller liksom haft en tanke. Alltså. Men jag tänker också att den här pjäsen är på många sätt en spegelbild fast av Nora i ett dockhem. Nu vet jag inte vilka av er som känner till den här, men där är det ju att Nora, hon vill inte vara den här lilla dockan hemma och leva i ett dockskåp, utan hon, för att förverkliga sig själv, så lämnar hon sin man och sina barn. Och här är det en motsatt rörelse på ett sätt, att Judy, hon vill vara den här lilla dockan och hon vill skapa sitt eget dockhem, och hon har inga barn och hon vill stanna kvar hemma oavsett om de har pengar eller inte. Och båda smusslar undan lite räkningar och papper och sånt där. Så att det känns ju som den är skriven med ett dockhem i tanken ändå. Mm. Ja. Vad tror ni att det är i våran tid som gör att den här pjäsen kommer just nu, om man tänker ett dockhem 200 år sedan? Och nu kommer den här pjäsen. Vad tror ni att det finns någonting i vårat tid som har skapat den här längtan efter att liksom borra in sig i hemmiljön, eller liksom att det blir en livsström? Jag tänker på dig som du beskrev också, att du hade varit hemma med ditt barn och att du tyckte det var viktigt och sådär. Ja, men det var inte kul. Alltså, nej, det var ju mot min vilja. Det var bara att jag hade en sån idé av att jag trodde att det var bra för barnets utveckling. Ja. Och jag hade råd just då, så att då tänkte jag att då får jag väl
ja, jag kanske bara får ett barn. Du kan, ja, väl, du kan väl offra, ja, jag fattar, den tiden. Men visst, en parentes, Bianca, men visst känns det som att när ni gjorde då podcasten Della Q för 4 ja, år sedan, ja, och pratade de här, om de här sakerna, ja, då framstod ni och målades upp i alla fall av kultursidorna som att ni var ganska provokativa på något sätt. Men idag, om man, ja, lyssnar på de avsnitten idag, så, ja, är det som att det där har blivit ganska normaliserat, alltså, ja, det ni pratar om då. Eller jag vet inte, ja, det har inte samma typ av provocerande liksom kraft. Och jag vet inte, nej, vad det säger om vad som har hänt på 4 år. Ja, men precis. Eller om ni det bara var med för er tid. Men den, hela den debatten om huskvinnan, jag, men, jag, ja, vet inte om ni minns den. Men det, hemmafrudebatten. Ja, alltså idag känns det som att folk är mycket mer, alltså på ett generellt plan. Ingen som bryr sig. Alltså att folk är lite mer så här, man gör väl vad man vill. Eller så, ja, här, ja. Och för 4 år sedan var det med en krutdurk. Att jag minns att ni fick ta väldigt mycket skit som symboler för något som ni kanske inte ens var symboler för. Jag vet inte. Ja, men för det låg väl nära i tiden till 2014 som var någon slags peak av polygami. Ja. Ja, ja. Den kända polygamipiken, ja, 2014. Ja. Ja. Men för jag tänker också, nu finns det ju liksom i våran tid också otroligt många krav på kvinnor. Man ska liksom vara vältränad, göra karriär, ha vänner, vara jättebra mamma och ha ett jättefint hem. Mm. Är det en reaktion på det som gör att man liksom känner att man orkar inte? Det tror jag absolut, ja, att det är. Att det, jag tycker att det är ju så där, liksom man ska spela rollen också av att det här väljer jag själv, mm, och det här är jätte liksom, jag är en skön människa. Mm. Det är liksom det viktigaste att framstå som, mm, idag, upplever jag det som. Mm. Och det är ju otroligt arbetsamt. Mm. Så att jag kan verkligen uppleva, jag kan verkligen förstå en sån dröm att liksom välja bort. Ja, att välja bort. Att, ja. Vad menar du med att vara en skön människa? Alltså, ja, att jag klarar av alla de här punkterna samtidigt? Ja, jag är liksom så här, jag yoga för jag tycker det är viktigt att känna sig själv och sen tränar, ja, jag och så, ja, äter jag ekologiskt för det är väldigt bra och vi är väldigt noga med vad vi äter och sen så har vi väldigt fint hemma och vi har liksom handlat på Bukowskis eller där och där och vi, alltså det finns mycket och sen har vi, så jobbar vi på vår relation och det är väldigt, ja, viktigt och vi pratar mycket, alltså det finns ju enorma, och mitt uppe i alltihopa så ska man stå och vara så här lite rufsig i håret fast på ett snyggt sätt och säga, ja, lite så här att du har verkligen rätt, men det är så konstigt för att den typen av människa, alltså är ju ingen människa man älskar. Nej, inte jag i alla fall. Nej. Alltså man älskar ju, ja, människor för deras svaghet. Men jag tror att det är därför också som människor gärna i detta koncept, mm, försöker addera lite av fel. Ja, jag vet, men det är fejk alltid. Så om Judy hade gått liksom lika mycket all in att uppfylla liksom de här medelklassnormerna som du beskriver, som egentligen är lika strukturerade eller tydliga, då hade hon haft kanske lite mindre problem med sin omgivning. Ja, ja, det tror jag. Eller är det som du säger, att hon kanske hade inte blivit älskad då heller för att det blir för mycket, alltså så här mycket regler, det är det som stör. Jag vet inte vad andra älskar, men alltså jag hade älskat henne mer om hon var lite mer rousing. Ja, jag håller med. Att det är, jag har ett lik i garderoben och det är inte, alltså det är verkligen ett bokstavligt lik. Ja. Någon måste komma och transportera bort eller liksom, jag vet inte vad vi ska göra med det här liket. Nej. Ja. Men tror ni att hon har liksom, hon blir ju besviken när hon inte får åka med på det här, eller när vännerna, hennes kompisar inte vill åka med på det här danslägret. Men tror ni att det finns någon, hur tror ni att hennes dröm om en tillhörighet ute i världen ser ut? Tror ni att hon behöver någon så här tillhörighet som hon längtar efter eller liksom? Nej, men ja, helt uppenbart har hon ju liksom målat upp bilden av så här ska jag vara, så här ska jag leva, som är en ganska radikal form. Och i den så söker hon ju sina meningsfränder. Mm. Och de är hon ju helt uppenbart väldigt beroende av. Mm. Och hon är ju sårbar på det sättet att de är så himla få, precis som du. Ja, nej, men hade hon valt att lajva, jag vet inte, nu är det såklart att det är 50-talet för att det är hemmafrun som är liksom arketypen, men
Men ja, hon blir ju ganska ensam där. Mm. Men jag vill ju fortfarande tro att det finns... Att hon har bara inte hittat rätt internetforum. Liksom. Jag tror också verkligen du har rätt i det. Det tror jag också du har rätt i. Men det är också en svag... Jag kan inte sitta och anklaga fiktion för att vara så. På det sättet, det är ju en svag konstsyn av mig om jag skulle liksom hoppa på de här fiktiva karaktärerna. Jag tycker det är bra. Ja. Men om hon hade levt enligt den medelklassnormerna vi var inne på tidigare, då hade det varit superlätt för henne att åka på tidningen Vi läsers litteraturkryssning. Och om ett par hade sagt nej, vi kan inte följa med den helgen för vi ska på smekmånad till Kuba, så hade hon ju bara kunnat vända sig till 40 andra kulturtantspar. Liksom. Men apropå det här att det är oskönt med så här mycket regler som man lever efter och så verkar ju hon samtidigt ganska älskad. För man tänker så här, vad är det som gör att hon kan bestämma allt det här? Hon tjänar ju inga pengar. Hur kan hon få med sin man? Var kommer hennes makt ifrån? Men det hade väl varit supersociopatiskt av honom. Alltså om de hade kommit överens om att alltså gemensamt att nu arbetar jag och du tar hand om hemmet. Alltså om han sen skulle börja utnyttja det som ett maktmedel. Mm. Det tycker jag... Eller, det hade blivit en obehagligare pjäs. Men det är också en intressant fråga. För det är liksom så här, ja, men för på samma sätt som han är den som då får de här fördelarna, så är han ju fortfarande en toffel på det här lite då ironiska sättet. Ja. Att så här, hon är så älskling, du ska få allt det här på ett silverfat. Mm. Men egentligen, som sagt, han kanske inte ens verkar vilja jobba så mycket. Han vill ju inte få sin befordran så som hon vill att han ska få befordran på sitt yrke. Liksom. Han kanske också vill vara hemma. Ja, men egentligen, det är väl där då det blir en ytterligare tragisk aspekt på den här farsen. Han är liksom en hemmafru i garderoben, medan hon är liksom någon sorts... Ja, nej. Ja, precis. Och han mannen är patetisk. Han kommer ju bli helt kastrerad i hennes ögon. Mm. När hon... Om han uttrycker det. Ja. Mm. Så det bygger ju på någon slags överenskommelse att han inte utnyttjar sin makt som han egentligen har, genom att han i alla fall har en starkare... Ekonomi. Men har han det? Alltså, har de inte lite jämlik makten då? Ekonomiskt är det ju ändå han som... Ja, ekonomiskt, men ja. Alltså, det finns ju olika aspekter av makt, tänker jag. Jo. Hon är ju som en slags spavärdinna som aldrig slutar jobba. Nej men gud vad det lät nedvärderande mot henne, kände jag nu. Men hon står ju för hela hans välmående. Mm. Alltså hon ger ju honom allt ju. Mm. Alltså, hon är som en mamma och älskarinna och vän och... Mm. Ja, och fixar all markservice. Mm. Så jag vet inte varför han skulle ha mer makt. Men han har ju uppenbarligen egentligen inte det. Vad sa du? Nej, han har ju uppenbarligen inte. Nej. För han lyder ju lite motvilligt. Liksom. Ja, och så tror jag att oftare än vad man tror kan vara. Mm. Man tror alltid att den som har pengarna har makten. Ja. Men inte, jag tror mer på att den som har psykologisk makt har makten. Tror ni också så? Alltså, ja, på ett, det tror jag. Men samtidigt så är det ju någonting som händer med när man tjänar pengar som är väldigt psykologiskt. Mm. Ja, exakt. Det kan ju ofta gå hand i hand. Ja. Precis. Ja, men hon har ju också då, innan den här pjäsen tar sin start rent kronologiskt, så har hon har ju sagt upp sig från ett... Vad jag förstår det som att hon är den som har haft det välbetalda jobbet innan. Liksom. Och sen så har hon fått någon typ av arv, om det är ett arv, från sin pappa. Och säger så här, nu har vi råd att göra det här experimentet. Men sen så undanhåller ju hon faktiskt liksom ekonomin för honom på något sätt. Vilket jag tycker det låter jätteskönt att vara honom och inte behöva ansvar för hemmaekonomi. Alltså den ignoransen är ju en typ av makt kanske. Men det är ju ändå hon som på något sätt håller honom i det dolda där. Liksom, för att kunna fortsätta det här experimentet
tills det kraschar. Liksom. Mm. Ja. Men hon hämmar ju honom lite, upplevde man ju när han liksom känner sig obekväm i sina kläder och det där att han inte får gå in i gallerian, han får inte köpa pizza där och så där. Det kan han väl ta, tycker jag. Han har det så himla härligt. Men ja, man uppfattar ändå att han är lite så där, alltså lite motvillig så där. Till slut blir han ju arg också. Ja. Men nu har vi kanske varit inne på det redan, men jag undrar fortfarande ändå, är hon liksom hämmad eller fri? Vad tycker ni? Om hon är hämmad. Ja, eller liksom fri. Jag tycker nog att hon är hämmad ändå. Det är också någonting som sitter inne i henne. Mm. Varför är hon hämmad då? Förlåt, gud vad jag blåste ut. Nej, men hon är hämmad på det sättet att hon just... Det är ju att vara hämmad, tycker jag, när man liksom känner att man inte riktigt orkar världen och flyr från den. Ja, det är svårt att se det på ett annat sätt kanske. Jag menar, det är också precis som du sa. Det är ju första spontana känslan man kan ha när man känner liksom rädsla eller obehag. Så där, att man vill bygga sitt bo och aldrig gå ut. Liksom. Man vill ha ett litet rede. Och allt det där jobbiga, hemska, får... Men man kan vara hämmad på så många olika sätt och hon kanske inte är den mest hämmade. Exakt, alltså att det är ju en jättestor skillnad också just att det här är en frivillig överenskommelse, en lek. Det är ju verkligen stor skillnad om man jämför med hur det, liksom när det var på riktigt, att det var så här är du och så här ska du leva och liksom inga annat. Nej. Hon skulle kunna vara lyckligare och friare, men... Hon skulle också kunna vara mycket olyckligare och ofriare, tror jag. Ja. Men hemmet är ju en plats där man kan dra sig undan och skärma av. Och så här, men det är också en plats där man kan signalera sin tillhörighet i världen på ett sätt genom hur man arrangerar sitt hem, hur man kommer och går där eller vilka man bjuder in där och så. Vad går liksom gränserna för när hemmet blir en plats som stärker ens tillhörighet i världen och när gör den liksom mer isolerad? Förstår ni min fråga? Alltså jag menar, inte riktigt. Jag menar när man blir så här excentrisk som hon blir, eller hon bryter mot normerna, då blir i hennes hem blir en plats som på ett sätt gör henne mer isolerad. Men om man liksom... jag tycker att man kommer hem till alla människor man kommer hem till så känner man lite så oj, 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 lite annorlunda. Eller så här. Därför att alla familjekulturer har ju olika normer som avgränsar och definierar en liksom, mot världen på olika sätt och vis. Men jag tänker, var liksom går den här gränsen? Liksom, vad finns det för normer som gör liksom, att det går för långt? Hela hemmet är ju uppbyggt som ett dockskåp. Ja. Och tanken med det är ju att berätta någonting. Det tror jag också på många sätt. Jag tror att de flesta hem är det egentligen. Mm. Man vill berätta någonting om sig själv. Det är ju som en sorts återspegling av den man är. Och det här liksom bjudandet hem sen. Då ska ju människor kan ju hålla på så där verkligen och fixat om man har köpt den lilla grejen och den lilla grejen och här är en ny duk och lite sådär. Det där är ju ingenting som man pratar om. Man säger ju inte titta på min fina nya duk. Nej. Utan man är liksom så här, det är bara brukar jag göra i och för sig. Men det är bra. Nej, men att man ska liksom bara stå där och liksom nästan låtsas som att hemmet bara råkat bli. Ja. Men hon är ju speciell på det sättet att hon verkligen understryker för alla att det här har jag gjort, det här är jag som sköter, det här är liksom min skapelse. Men det är svårt att tänka sig att man gör så utan någon typ av önskan om ett svar. Ja, men gränsen den går väl när de knackar på från... TV-programmet liksom Hoarders eller när du börjar ta in så 50 svanar från Mälarstrand och lägger i ditt badkar. Alltså, det känns som att just hur hemmet ser ut för att skoja lite. Men jag vet inte. Nej, men det känns som att det känns som att den gränsen är ganska generös tills det faller över i vansinne. Men det är ju ändå hem. Mm. Alltså hem har ju en olika mycket pockande... Verkligen. Pockar ju på olika mycket när man kliver in.
Men jag också, precis, och jag tror det är säkert också en fråga om liksom könsroller säkert också. Eller jag tills jag träffade min fru så var jag ju nöjd att leva i en etta med så en madrass på golvet och en stor TV på väggen. Alltså det räckte för mig. Och nu har vi ett helt annat hem för att jag insåg att det var ju liksom helt fel sätt att leva på om man ska bli en vuxen man och få barn och så vidare. Så det, men det säger sig självt. Liksom. Men det är också väldigt svenskt ja. Jämfört med andra europeiska länder. Alltså att hemmet har ja. Så bär så mycket ja. Av ens identitet. Ja, just det. Just det egna hemmet. Ja. Ja. Men det är intressant för den här slutenheten och den här öppenheten som du pratade om, Elis, att nu på 50-talet fanns inte sociala medier. Hur stängt den var eller skulle vara nu så kan man ju alltid sitta och smsa med någon annan eller kolla vart någon annan är. Eller så här. Man kan aldrig bli instängd på det sättet nu eftersom den digitala världen är liksom så, en sån revolution. Ja, precis. Och det är också, om man ska knyta an till det, som också är ett intressant tema i pjäsen och som också krossar deras 50-tals live och illusion, är ju att, du har inte varit inne på det, men i pjäsen, i deras då vänner, det här paret, så kommer ju också MeToo in som en slägga som, för det visar sig att hennes då bästa väns kille är en slämmig chef som har antastat sina assistenter. Och där har vi ju något som verkligen då inte hade liksom upptäckts och spridits på 50-talet, det riktiga 50-talet som de drömmer om. Men idag då på det här falska 50-talet så går det ju liksom inte, alltså det är ju såklart en positiv grej med sociala medier, men det är också liksom något som krossar deras liksom, för hon vill ju inte tro på det. Nej. Judy. Trots att hennes liksom väninna som är ihop med det här aset tror på det, så hon är ju den sista att försvara honom. Liksom, för att om hon tror på det så är det som att hon tror att hela hennes projekt skulle falla samman. Hur hänger det projektet ihop med... Nej, men det är ju som att hon är till och med beredd att försvara den här förövaren för att upprätthålla sin egen illusion om att 50-talet, eller som så här, lite spretig nu, men jag känner att det där jag tycker du är inne på något viktigt där, för att det är ju väldigt speciellt det här när man målar upp så extremt pedantiska bilder av hur ett liv ska gestaltas, och det är ju det som också är problemet i hennes situation. Att då blir det ju plötsligt så mycket som inte passar in och som måste korrigeras och som måste liksom... Det finns ju en slutenhet där som inte håller, men som också är väldigt liksom dömd att gå under. Men är det inte också liksom att man drar det ett steg till om man tänker så här att hon är faktiskt ändå konkret maktlös i sitt liv på det sättet att hon inte tjänar några egna pengar och hon har ingen annan tillhörighet än den som är i hennes hem. Om det kommer en typ liksom som utnyttjar det, nu är hennes man overkligt liksom, eller han är otroligt liksom foglig och liksom snäll och lägger sig liksom för hennes drömmar. Men jag menar, extremen av ett patriarkat är ju ändå en man som också tar sig de friheterna eller som missbrukar sin makt på det sättet som den här andra mannen gör. Liksom om man vrider till det ett varv så kan man hamna i det läget, och det blir hon ju också lite tveksam inför när han föreslår att hon ska vara hans liksom pass upp där i pennkjol och så här. Ja, absolut, alltså, hon når ju till en gräns och hon inser att, liksom, att det här inte är okej. Liksom. Men det är som att in i det sista vill hon, liksom, just för att hon är fast i drömmen om den här illusionen, liksom, så blir det extra smärtsamt för henne att inse det. Känns som. Ja, det förstår jag. Men jag bara undrar... eftersom att hon tidigare hade haft ett mer välbetalt jobb än sin man. Hade det varit så, alltså var hon så fast i en rävsax? Eller liksom, kunde hon inte bara så här, gå in på LinkedIn? Typ? Ja, precis. Det undrar man faktiskt. Eller liksom, var hon ett sånt stort...
Ja. Offer. Som, var inte det här ett ganska tryggt live? Ja, ja precis. När hon liksom bara tog tjänstledigt. Ja, ja precis. Man undrar ganska mycket över det. Varför hon väljer det här egentligen. Eftersom hon har det här jobbet och allt. Nej, jag tänkte tvärtom. Att jag förstår varför hon väljer det. För att hon har inte så mycket att förlora. Nej, men så, precis, hon, kan bara, hon kan bara återgå till sin karriär. Ja, och säga att jag tog tjänstledigt ett år. För jag ville hitta mig själv i Indien. Eller, men man får ju känna att det har pågått i många år. För det här tidshoppet i pjäsen känns som det var... Ja. Det, man kan alltid fejka lite i sitt CV. Ja, precis. Det har du rätt i faktiskt. De säger alltid att det är så hemskt med de här glappen, men det har inte jag märkt. Nej. Men, men vad tror ni, hur ser det ut idag då? Är vi i ett jämställt... Alltså, hur ser könsrollerna ut idag om man tänker liksom, vilka möjligheter, vilka normer styr oss? Kan vi, liksom, kan vi göra så här... som hon vill. Alltså kan man vara hemma och liksom, alltså för jag menar mycket att man inte kan, det beror ju också på att normerna ser ut som, alltså att män klassiskt har haft sånt överläge på ett sätt, då blir det väldigt svårt att säga jag stannar hemma och jag ger upp min karriär eller min ekonomi. Är vi befriade från det idag, eller vad tänker ni? Elis, du som är, du är ändå författare, du är så ung och du liksom försörjer på att skriva. Är det din fru som försörjer dig? Lyxigt i så fall. Det är min dröm, såklart, att det skulle vara så. Jag har ju väldigt låg inkomst, såklart. Men vi fick ju barn, så jag kunde starta eget företag i samband med det. Och då kan man lura föräldrar. Penningen liksom för försäkringskassan så att man får lite mer pengar. Så tips till alla att starta eget företag när ni blir med barn, för då kan man liksom säga att man ska tjäna något om 10 år som man inte tjänar just nu, och så får man pengar utifrån det. Ja, parentes, bara lite konsumentupplysning sådär. Men nej, alltså jag naturligtvis ser ju liksom alltså könsrollerna är ju pissiga idag också. På vilket sätt? Jag tror, men på ett annat sätt än på 50-talet naturligtvis. Ja. Alltså, jag tänker att möjligheterna för alla är mycket större, men med möjligheter kommer också liksom andra typer av liksom, inte bekymmer, men jag vet inte. Jag har inget bra svar på den frågan. Nej, men för jag upplever lite att könsrollerna är så här. De samma som på 50-talet, men att man nu bara har tagit bort allt det najsa för tjejerna. Ja, det är ju mycket de samma. Det tycker jag också på sätt och vis. Ja, så att nu är det mycket... Det var liksom lite enklare och tydligare då. Alltså då visste man ändå vad man hade. Alltså vad som förväntades av en och vad man fick. Sen hade inte jag kunnat leva så heller. Men nu är det som att man måste jobba 100% och ta hand om barnet och bli kallad för hora. Typ. Mm. Det var hemskt, men lite så. Ja, precis, det är ju lite som en eskalerande liberal kapitalism som ofta har liksom, är förklädd som feminism i olika infographics och reklamer som jag tror också är nästan skadligare idag än på 50-talet, just att den är så förljugen. Ja. Om man ska vara lite pessimistisk och cynisk. Ja. Mm. Vad tänker du då, Helena? Nej, men alltså, nu är ju jag så pass gammal så att liksom, jag själv och jämnåriga män, vi har ju liksom på något sätt... Man orkar inte hålla på
Man jämnas ut. Det finns en betydligt större frihet att bara vara den man är när man liksom har lagt det där med barn och hemmet, skötsel och allt sånt bakom sig på något sätt. Men däremot så tycker jag också att jag kan känna igen det där, precis det som du säger, att när jag var liksom 20-30, då när det var en sån period när man skulle väldigt aktivt göra upp med allt sånt som man hade med hem och förväntningar på att man skulle sköta en viss del av det och göra, och att det sen har liksom att det sen har blivit så att man ska fortfarande ha en sån känsla i sig och samtidigt bete sig som om man sköter allting i alla fall och liksom lever upp till någonting som är både liksom funkar på insidan, utsidan, alla håll och kanter. Ja, och det är mycket värre för det blir liksom ett glapp igen. Ja, exakt. Och då ska du ändå liksom spela upp som att du har valt det här. Det är väldigt viktigt också. Så du har ingen att skylla på. Nej. Det är liksom... Så kraven har liksom blivit kanske ännu större idag då? Ja, jag upplever det så. Ja, med de dystra orden så det var hemskt. Avsluta det här samtalet. Nej, men det var jättekul tycker jag att prata med er. Det är skönt att inte leva på 50-talet. Ja, faktiskt. Det är faktiskt vågar jag påstå. Ja. Det är skönt ändå. Ja, men hörni, tack så jättemycket för att ni kom hit. Det var superkul. Tack så mycket. Och tack alla ni som kom hit. Det var jättekul att ni var här. Och gå och se föreställningen om ni vill.